I den här filmen tänkte jag nu visa hur man kan hoppa till en viss specifik bildruta på tidslinjen. Och om ni tittar på min scen nu så har jag gjort vissa små omändringar. Istället för att pila fram och tillbaka så har jag nu tre stycken knappar som är numrerade 1 till 3. Jag har också ändrat min kod. Lite grann har lagt till en rad till eftersom jag har en knapp till. Och självklart som tidigare så har knapparna fått sina instansnamn. I det här fallet i knapp 1, i knapp 2 och i knapp 3. Åtgärderna har döpts till Go 1, Go 2 och Go 3. Som ni ser, jag kan ha siffror med i det här namnet. Men jag kan bara inte inleda med en siffra, utan måste inleda med en bokstav. Och här har jag då mina tre åtgärder för mina tre olika knappar. Och kommandot jag är ute efter just nu heter så mycket som Go to and stop. Och sen har jag en parentes. Och inne i parentesen så skriver jag helt enkelt den bildruta jag vill hoppa till. Och på knapp 1 ska jag självklart gå till bildruta 1. Och sen go to and stop bildruta 2. Och go to and stop bildruta 3. Det finns ett alternativkommando som heter go to and play. Och skillnaden på de här är att go to and stop hoppat den här bildrutan och sen stannar. Medan Go to and play gör, och det kanske man förstår på namnet, hoppar till en viss bildruta och fortsätter sen spela upp filmen. Men i det här fallet så vill vi ju komma till den här bilden på den här framen på tidslinjen och sen vill vi att filmen ska stanna. Och då använder vi oss av Go to and stop och sen då bildrutans namn. Så vi provar om det här fungerar helt enkelt. Och så långt verkar allting bra. Trycker på tvåan så kommer jag till bild 2 och trean så kommer jag till bild 3. Så på det sättet kan jag skapa enkla hopp mellan olika frames på tidslinjen.